Ja, Kila, stort grattis, lagkapten i Djurgården. Tack. När fick du reda på att du skulle bli lagkapten? Det var ett tag sedan inför första cup, nej, inför Stockholms Challenge-matchen mot BP. Då frågade Pierre om vi kunde ha ett samtal och då frågade han mig. Så. Tackade du ja så här på en gång? Alltså det kändes ganska naturligt att jag skulle få den rollen för att jag har varit i klubben ganska länge. Jag är en ledartyp skulle jag säga. Så det kändes bra direkt och därför tackade jag. Vad kännetecknar en riktigt bra lagkapten? Vilka egenskaper krävs? Att man kan styra laget från planen under en match. Att man har en bra kommunikation med alla, med tränaren. Och att man är en bra förebild för alla spelare och försöker vara det bästa på planen tycker jag. Och som lagkapten då, har du haft några tidigare förebilder? Sedan jag är i Djurgården har vi haft Emilia Appelqvist, Mia Jalkerud och Leva Skog. Och alla har gjort det jättebra i sin roll och jag vill vara lika bra som dem. Så jag har ju dem som förebild. Så får du ta hand om mycket media också? Ja, precis. Hur är det då? Ja, det känns okej. Det är kanske inte min favoritdel av att spela fotboll generellt. Men om det tillhör att vara kapten, då behövs det. Och då ska jag göra det. Djurgården damfotboll då, 2021, vad kan vi förvänta oss? Nej, men vi har en väldigt ungt lag och det är inte många som har varit med jättelänge. Så jag tror att vi har en väldigt stor potential. Så jag hoppas att vi kommer utveckla oss mycket under säsongen. Och det är lite svårt att säga på vilken plats vi kommer komma, men vi får väl se. Hur kul ska det bli att det drar igång snart? Nej, men det är jättekul. Nu har cupen börjat med vinst och jag hoppas att det kommer bli fler. Tackar så mycket. Tack.